Hej och välkomna in i biomörkret. Jag heter Nils Råd, jag har sett The Grand Budapest Hotel och kvällens biosnacks är en Budapest-bakelse. Av förklarliga skäl. Wes Anderson är en filmmaker av sällan skådat slag. Att se på hans verk är som att se på rörliga tavlor istället för filmer eller roliga sagor istället för vanliga komedier. Han har skrivit och regisserat ett flertal storsäljare och moderna klassiker. The Critic of C.C. Sue, The Royal Tenenbaums och Moonrise Kingdom för att nämna några. Och nu har han återvänt med ännu ett mästerverk, The Grand Budapest Hotel. Så jag var och såg The Grand Budapest idag och jag måste säga dig, det var en upplevelse snarare än en film. Good stuff. Filmen har sin början på 80-talet. När en anonym författare spelad av Jude Law besöker ett nedgånget Grand Budapest Hotel. Och hotellets få gäster håller sig till sig själva. Men han stöter på hotellets ägare, Zero Mustafa. Under en lång middag berättar herr Mustafa för författaren hur han kommer att äga hotellet. Och filmen spolar tillbaka till 1932 under hotellets glansdagar. Zero Mustafa har precis börjat jobba på hotellet som hisspojke och blir upplärd av den mästliga konciergen Gustav H, som är den som håller i allting på hotellet. Gustav, som spelas av Ralph Fiennes, är den som håller i alla hotellets trådar. Han håller noggrann koll på alla detaljer och han lockar de äldre kvinnliga gästerna att återvända gång på gång med sin poesi och omåtsomliga charm. När en av hotellets återkommande gäster dör under mystiska omständigheter följer ett fantastiskt äventyr med förträfflig komik, bedårande kärlek, underbara gräddbakelser och, ja, förvånansvärt nog för att vara en av Wes Andersons filmer, en stor dos rafflande spänning. Wes Anderson utmärker sig lite genom sin återkommande ensemble av stjärnskådisar. Jag menar Bill Murray, Tilda Swinton och Owen Wilson är några som har varit med flertalet gånger i hans filmer. Men här har de bara biroller, för huvudrollerna spelas av Ralph Fiennes och Tony Revolori som respektive Gustav H. Conciergen och den unge Zero Mustafa, hisspojken. Och Ralph Fiennes borde få en extra lov för sin insats i den här filmen, för han spelar rollen så fruktansvärt bra. Det finns nog ingen gräns för den man kan spela, men han har varit med i Schindler's List, Harry Potter och nu en film av Wes Anderson. Ja, och för er som undrar vem Ralph Fiennes spelade i Harry Potter-filmerna, så var det den killen, den som var lite blek, utan näsa och med läskiga röda ormögon. I can touch you now. Summa summarum, The Grand Budapest Hotel var en fantastisk film. Och visserligen hade den premiär den 21 mars, men om den fortfarande går på en biograf nära dig, så gå och se den nu. Fruktansvärt mycket bättre på silverdukan än vad det någonsin kan bli i 480p på en 11-tums laptop. Jag menar, även om det betyder att du för en gångs skull måste borsta tänderna och ta på dig byxorna för att gå ut. Men det kan faktiskt vara värt det den här gången. Och ja, när ljusen har släckts, då kan du ta av dig byxorna igen, det är ingen som ser. Det brukar jag göra. Nu må den här inte vara lika perfekt som någon av Mendels gräddbakelser från filmen. Men jag måste ändå ge The Grand Budapest allt jag har att ge. 5 av 5 Budapest-bakelser. Och det är för att det var utomordentligt skådespel, regi, manus och scenografi. Det var fruktansvärt vacker, fruktansvärt underhållande och jag kan helhjärtat rekommendera den. Jag har varit er recensent, Nils Råd, och med detta får jag tacka för mig och jag hoppas vi ses i sommar. Adjö. För att få ett smakprov från filmen så kan ni kolla in filmens trailer här. Och vill ni boka biljetter kan ni klicka här för att komma till SFs hemsida. Annars finns länkarna nere i beskrivningen. Tyckte ni om min reception så snälla klicka rösta där nere. Det skulle betyda allting för mig och ni skulle få 1000 kärlek i 1000 år från mig. Alltså, jag lovar. Tack. Veckans nördfakta är att The Grand Budapest Hotel spelades in i 3 olika bildformat för att markera olika tidsperioder. Någon enstaka scen filmades i det superbreda 2.35. Några andra spelades in i det som normalt är standard i bredbildsfilmer 1.85. Men huvuddelen av filmen spelades in i
det gamla formatet, det som nästan är fyrkantigt, 1.35 till 1, som sattes 1932 som standard av The Academy för alla filmer. Och det här var det formatet man använde nästan universellt i fram till 2 decennier efter 30-talet.